Gästhärberget Luringen är ett vandrarhem med konferensmöjligheter i genuin skärgårdsmiljö. Här kan du välja självhushåll eller besöka skärgårdskrogen Stormköket. Du kan övernatta i en för detta fyr, en sjöbod, en segelskuta eller i en mysig stuga. Hos oss finns bastuflotte, badtunna och relaxkåta med öppen eldstad. Vi ordnar också båttransporter och skärgårdsturer på beställning. Ja, här finns stora möjligheter till både aktiviteter och avslappning för enskilda såväl som grupper. Välkommen att kontakta gästhärberget Luringen på Lurö, själens lustgård mitt i Vänern.